I kraftstationen finns 7 stycken ångturbingeneratorer, eller turbinaggregat som det kallas, som installerades mellan åren 1917 och 1951. Den första var på 7 megawatt och den sista på 65 megawatt, det vill säga nästan 10 gånger kraftfullare. Men storleksmässigt har de ungefär samma mått. Aggregaten utgör en imponerande syn i turbinhallen, men då ska man veta att det vi ser där är bara cirka en tredjedel av hela aggregatet. Resterande 2/3 finns i kondensorkällaren i våningen under. För att få en god överblick är det bäst att studera en modell av maskinen. De yttre måtten är cirka 15 meter lång, 10 meter bred och 11 meter hög. Totalvikten är mer än 500 ton. Med hjälp av modellen och gamla och nya foton ska jag göra en översiktlig beskrivning av aggregatet. Jag delar upp det genom att först titta på huvudkomponenterna, sen tittar vi in under höljet, tittar på de olika hjälpsystemen och den styr- och reglerutrustning som finns. Bilderna kommer från både generator 6 och 7. De är båda på 65 megawatt och är identiska, sånär som på några små detaljer. Aggregatet är en stal motrotationsturbin. Det innebär att turbinen som finns i mitten, den består av 2 halvor där var halva är fästad vid en axel som driver var sin generator. Dessa roterar åt olika håll. Turbinerna och generatorerna är det man ser upp i turbinhallen. I kondensorkällaren finns kondensorn där ångan efter utfört arbete ska kylas till vatten och återgå till pannan. I kondensorkällaren finns också de olika hjälpsystemen. Funktionerna för mellanstycket är att koppla ihop turbin och kondensor. Och här går också ångrören. Med hjälp av bilder från monteringen av generator 6 1947 kan man tydligt se de olika delarna och hur de är sammansatta. Kondensorn består av 2 sammanbultade halvor. De vilar på ett betongfundament som är förankrat i berggrunden. Sjövatten från Mälaren pumpas här genom kyltuberna som är 9800 till antalet och har en totallängd av 60 km. Då ångan passerar turbinerna kommer den ner i kondensorn och kondenseras till vatten som pumpas tillbaka till pannorna i processen. Kylvattnet går tillbaka till sjön och det är nu 8-9 grader varmare än då det togs in. Nu har kondensorn fått sina sidostycken monterade. De är försedda med manluckor som kan öppnas för inspektion och underhåll. Mellanstycket har också monterats. Man ser ångrören som ska anslutas till turbinhuset. Nu kommer turbinhusets underhalva. Turbinskovlarna monteras först i ett paket för att lyftas ner i turbinhuset. Anslutningarna till ångrören kan man också se här. Nu lyfter man i paketet med turbinskovlarna. Det finns ett reservpaket med skovlar som kan användas på G5, G6 och G7. De 2 generatorerna är på plats på varsin sida om turbinskovlarna. Rören i förgrunden är för den olja som används vid kylning av lager. Nu är allt på plats och man lägger på turbinhusets överhalva. För att turbinaggregaten ska fungera krävs ett antal hjälpsystem. Det är framförallt pumpar av olika slag och utrustning för smörjning och kylning av smörjoljan. Varje aggregat har 2 kraftiga sjövattenpumpar. De har i vardag på 250 hästkrafter och kapaciteten är 3,5 kubikmeter i sekunden. Det motsvarar normalflödet i Svartån i Västerås. Sjövatten används inte enbart för kylning i kondensorn utan den kyler också luft som blåses in i generatorerna för att kyla dessa. Mälarvattnet som först passerat rensningshuset leds in i stora kanaler under golvet fram till sjövattenpumparna. För att få bästa effekt behöver man ha ett undertryck i kondensorn. Det får man genom en ejektorpump som syns här i mitten. Med denna når man upp till 90% vakuum. Smörjoljan för lager har en egen pump som drivs av generatoraxeln. Eftersom smörjoljan blir mycket varm behöver den kylas och det sker i en egen oljekylare. Den är brun här på bilden. På bilden längst ner till vänster syns också en av de 2 kondensorpumparna som ska pumpa tillbaka den kondenserade ångan. Det mesta av styrning och reglering av dessa aggregat skedde manuellt. Det fanns ett arbetslag på 3-4 personer i varje skift som ansvarade för turbinaggregaten. De hade sin arbetsplats i turbinhallen.
Vid normaldrift var deras huvudsakliga uppgift att en gång i timmen avläsa och notera tryck och temperatur. Men vid start och stopp, som kunde ske rätt ofta, gällde det att manuellt hantera de olika momenten. Vid turbinaggregatet finns en kontrollpanel för ånga, vakuum och olja samt rattar och reglerorgan för lokal manuell betjäning vid start och stopp. Den stora ratten som liknar en roderratt på fartyg är den så kallade snabbavstängningsventilen för ångtillförsel. När ratten öppnas ventilen i ett par steg vid uppstart. Där finns också ett stort antal manöverrattar för hjälpsystem som startturbin för oljesmörjning, dräneringsventil, startejektor för vakuum etc. De tidigare aggregaten hade en enklare instrumentering som här på G3 från 1919. Och graderingen var då i kilo per kvadratcentimeter. G6 och G7 som kom 30 år senare var mer avancerade. Nu angavs trycket i bar och pascal. Båda generatorerna i ett aggregat har varsin varvtalsvisare, en så kallad takometer. Då har vi uppstart som maskinisten bevakade dessa. Först gällde det att förvissa sig om att båda generatorerna gick igång och därefter försiktigt ökades varvtalet. Då det närmade sig 1500 varv per minut lämnade man över kontrollen till elkontrollrummet som fick fasa in generatorerna på nätet.